Hej allesammans och välkommen till en ny video här på min kanal. Idag ska vi testa massor av roliga grejer. Den här videon är i samarbete med Lyko och jag kommer att ha 20% av på hela sortimentet. Alla detaljer om koden kommer stå här nere, men det är Gras med 2A 20 för 20% av. Jag har bland annat L'Oreal's nya tinted serum, jag har krämrogen ifrån Isadora, jag har nya omtalade primer ifrån Wet n Wild, nya concealern ifrån Lancome, jag har äntligen ska vi testa All I Am Beauty som också är väldigt förfrågat och massa mer. Och som sagt, den här videon är i reklamsamarbete med Lyko och 20% på Lyko, det är nice. Gäller på typ allting och jag har faktiskt köpt hem någonting annat än bara smink idag och det är en parfym. En av mina absoluta favoritparfymer någonsin är Giorgio Armani Intense, nej. Ta tillbaka allting. Giorgio Armani My Way. Och det här är My Way Intense. Så jag har plockat av plasten här bara. Och jag tänkte att vi skulle testa parfymen. Det här är en av mina favoritparfymer någonsin. Topp 3 typ. Men jag säger topp 5. Men jag tror till och med att det är topp 3. Och skillnaden på den här då som ni ser det så är. Om ni har sett den originalt någon gång så är det här alltså en blå flaska. Och jag gillar ju väldigt såhär. Söta parfymer. Och det får gärna vara mycket vanilj. Den här är inte så vaniljig men den är väldigt väldigt söt. Gud, den luktar så himla gott. Så 20% gäller även på parfymer hos Lyko. Så, glöm inte bort att kika in det om ni behöver fylla på eller sugna på en ny doft. Jag tycker verkligen att doft är jättekul. Och en annan sak som egentligen inte har med det betalda samarbetet att göra. Den här har jag köpt helt utanför samarbetet. Och det är att Lyko numera har Dyson. Och det här är en Dyson Air Wrap. Och den här har ni säkert sett innan. De här... Ja, vad ska man säga? Om man tar lite så här. Nu ska vi se. Jag har spelat in en video. Kolla, man gör så här. Så suger den upp håret. Cool, va? Men jag ska inte, jag har redan fixat håret. Men, och så är det en massa andra attachment till den här då. Men oavsett, om det inte finns en video på kanalen redan så kommer en video där jag testar den här för första gången. Men jag vet att det är många, vi brukar prata om Dyson här på kanalen rätt ofta ändå när vi pratar om hårvård. Och nu har jag äntligen köpt den. Så det kommer tankar om den här produkten om det inte redan gör det. Men jag tänkte det kunde vara kul för er att veta att den här numera finns på Lyko. Eller att Dyson finns på Lyko. Tyvärr så gäller dock inte 20% på Dyson. Men ändå. Nu hoppar vi in i den här videon för jag är så damn excited. Det första tråkiga som jag ska göra varje gång är att lägga ögonskuggsbas. Det här är ju, som jag pratat om innan, en av mina nya favoriter. Eller det är min nya favorit. Och ni ser att jag använt den här en hel del. Det här är alltså Revolutions Eye Base. Och det är helt enkelt en, jag behöver en platt pensel. Hallå, var ser alla platta penslarna? De är borta på vift. Jag tar en hickapensel. Nej men det här är en skitbra ögonskuggsbas som jag också pratat om i de andra Lyko-samarbeten. Och jag är jätteglad att jag hittat ett alternativ som är lite lättillgängligt i Sverige och jättebilligt. Så det jag brukar göra är att jag tar en pensel och klappar ut där jag vill ha det. Och sen går jag över och tar bort överflödig produkt med en svamp. Och svampen som jag också har pratat om tidigare och brukar prata om ganska ofta för det är en av mina favoriter är ifrån Makeup Store. Och Makeup Store ägs ju numera utav Lyko. Det här är deras angle. Det ser ut som någonting helt annat. Men den här är skitbra och så mjuk. Så jobba in ögonskuggsbasen ordentligt så att det inte blir överdriven kan man också säga, men överbliven produkt på locket. Nu hoppar vi vidare till eyeshadow. Ögonskuggan då som jag tänkte att vi skulle testa idag. Det här är alltså Catrice. Det här är deras nya färg. Alltså de här 5 in a box finns i massa olika färger. Neutrala bruna, lite mer rosiga, lite mer färgglatt, lite så. Och det här är Blue Smoky Look. Och den är helt ny. Och jag tänkte att vi skulle göra just precis vad den säger. En Blue Smoky Look. Jag börjar med en mellanstor pensel. Och jag tar den här mörkaste. Jag köper den. Den är grå. Och det är nice. Jag gillar grått. Jag har gjort svarta naglar, jag har varit och gjort dem i inspelande stund så är det idag. Det är ett tag sedan när ni ser den här videon. Nu när kalendrar har dragit igång, alltså Lykos kalendrar ska vi inte ens prata om hörni. Det kan vara så, jo det är stor chans att Lykos adventskalendrar är uppe live på kanalen när ni ser den här videon. Och då hörni, då måste ni springa och titta på den för den är vansinnig. Eller de är vansinniga. De har inte kommit hem till mig än men jag har fått se lite spoilers och oh my god. I'm just saying. De ingår inte på något erbjudande och inte del av det här samarbetet heller för den delen. Men jag är ändå sjukt excited. De här Catrice skuggorna är helt vansinnigt pigmenterade och
fantastiskt lätt jobbade på ögat. Så det ser läskigt ut, men don't you guys worry. Sen tar jag en större fluffig pensel och börjar röra kanterna. Jag ska ha det blåa på locket, tänkte jag. Så det ska definitivt bli mer blått, men jag vill att det ska vara smoky och mörkt. Så jag lägger på ganska mycket av den mörka. Vill man inte ha riktigt så här mörkt så tar man inte så här långt ner om man inte vill. Men jag vet att alltså, de här skuggformulan är otroligt lätt att jobba med. Så att det kommer att bli en väldigt fin finish. Inte en supersmutsig sådan. När jag börjar tycka att den är lite bländad, den behöver inte vara perfekt upp till, skit i, ner till, då tar jag den ljusare bruna, eller de här är inte bruna någonstans. Jag kommer blanda de här två ljusare gråa, och du kan använda, som sagt, om du tycker att den här är lite för mörk, använd de där två på de här stegen istället. Men nu blandar jag de här två som en transition color, och sen så går jag precis över kanten. Kom ihåg, i alla fall på min ögonform, det kan såklart variera lite grann, att ni inte ska gå upp hela vägen upp i brynet. Speciellt inte när ni gör en sotning så här, för att det blir... It's gonna be messy real quick, alltså. Så jobba in den så här istället. Och inte för långt upp. Men samtidigt vill jag att det ska vara långt upp nog att det syns när jag slappnar av och sådär. Så... Det absolut bästa med den här ögonskuggspaletten är att de gråa skuggorna faktiskt är gråa. Det är inte kalla bruna, det är inte blågråa, de är gråa. Det är alltså inte färg i de här, utan det är svart och vitt, alltså mörkhetsläget på alla färger. De är verkligen gråa, vilket är helt fantastiskt. I love it. Nu ska vi då se om den här blåa är någonting att ha. Jag hoppas det. Jag har ju använt alla de andra färgerna för tidigare. Och kolla. Och jag vill ju, åh, kolla. Och jag vill ju som sagt att det skulle vara mörkt. Så att vill man ha mer blått och mindre grått, så drar man ju helt enkelt inte upp, eller ner snarare, den mörkgråa lika djupt som jag har gjort det. Alltså wow, det ser lite galet ut när jag har det så här, det har ramlat ner lite så. Jag vill säga att jag verkligen har grävt och verkligen packat på det här skimret. Så det är väldigt lite fallout. Är man mer konservativ med färgen så är det inga konstigheter. Jag egentligen så har jag bara en färg kvar, jag är typ lite sugen på att använda den. Men jag är lite rädd att jag kanske tar sönder looken. Det är en väldigt isig vit sådan. Frågan är om jag bara... Bara lite på mitten. Oh ja. Och nu bara först lägger jag på den lite med fingret. Det går också med en pensel, det vet jag, med de här. Det var ju inga konstigheter. Men jag lägger på mitt på. Kolla. Sen tar jag samma pensel som jag använde sist. Den platta då. Och bländar in det blåa lite. Alltså gör så att det inte blir en skarp kant. Kolla vilken look. My boy. This is really good. Oj, oj, oj. Ni tycker säkert att jag ser tokig ut tills det är färdigt. Det här är vad vi pratar, en höstig blå look. Oh my god, I love it. Okej, okay. De här kostar typ 50 spänn. Rabatten funkar tyvärr inte på Catrice, men det är redan så vansinnigt billigt. Och de finns som sagt, jag önskar att jag kanske ska hämta de andra jag har. Okej, okay. Jag har någon mer tror jag, men den ligger inte precis här. Här har jag bland annat Modern Smoky Look, om man vill fortfarande vill ha det här mörka men inte riktigt lika blått. Sedan har vi min personliga favorit, det är Warm Spice Look. Den här har jag använt massor. Sedan har vi en väldigt neutral som heter Golden Nude Look. Och sedan har jag den här lite rosiga, den heter Soft Rose Look. Kvaliteten på de här är outstanding, super super fina verkligen. Och den här blåa blir ett perfekt addition till det här. Det finns som sagt några till, de är slutsålda en hel del. Så får ni tag i dem, finns de i lager när den här videon går upp, så alltså, köp dem bara. Tvivla inte, säger jag bara. Don't do it, man. Jag har lite olika saker kvar till ögonen. För det första vill jag prata om de här. Jag har beställt det här är inte nyheter för mig. Jag har beställt en ny färg och en färg som jag haft, men som har tagit slut slash blivit dålig. För att jag haft den så länge. Det här är det bästa sättet att applicera glitter, tycker jag. Det här är från Urban Decay, deras Heavy Metal Glitter Eyeliner. Och Midnight Cowboy som jag här nu sliter upp som en, jag vet inte vad. Jag vet inte ens vad jag gör. Jag kan ju öppna i botten så är det inte så svårt. Midnight Cowboy är typ som en kall guld. Den ser ganska guldig ut så här. Men den är ganska liksom neutral. Jag ska lägga lite här på min hand. Och det är svårt och svårt att glitter så här. Men jag ska försöka att få ut så att ni ser lite i en, ja, i en helhet. Men ni ser, den här är helt vansinnigt fin färg. Sen har jag köpt en färg som jag aldrig haft innan.
som jag faktiskt aldrig har sett innan. Så jag är superglad. Och det här är ju någonting, oh my god. Det här är alltså stage dive. Och den här, hur fin är inte den här då? Oj, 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 oj. Och glittrarlärna kan använda på 1000 olika sätt. Så här ser de alltså ut. Jag hoppas att ni ser sortiserna. Jag vet inte riktigt vart jag ska använda dem idag. Eller om jag kanske bara använder den i inner corner sen. Men det här tycker jag är enklaste och mest effektiva sättet att använda ett glitter på. Om du inte är van att använda glitter. För den här går att göra en eyeliner med. Det går att göra bara en liten detalj. Det går att ta på handen och trycka på en redan färdig look och så. De här är så grymma. De är inte jättebilliga. Men några av färgerna som Glamrock, det är till exempel den silvriga. Midnight Cowboy som är här. De går till typ alla luckor. Alla looks. Så de här är skitbra. Men jag tror att jag använder en sån här i ett inner corner när jag liksom är färdig med makeup-looken. De här slänger vi iväg. Men de här bara, alltså jag är tvungen att prata om dem för de är helt vansinnigt bra. Sen har jag köpt ett par fransar. Och jag blir osäker nu, men Linda Hallberg skrev på sin Instagram, oh my god, jag köpte de här var så fina. Och sen så skrev jag till henne, oh my god, what is that? I need them. Och då skrev hon, it's this. Men jag kunde inte riktigt utläsa när jag satt och beställde vilka det var. Men det var i alla fall ett par sånt där stort pack med blowout lashes ifrån Kiss. Och Linda skrev, jo, klart att du ska köpa dem här, bla bla bla. Och så pratade vi om det och jag bara, gud, det måste jag göra. Så det här är alltså stylen Beehive. Och jag hoppas att det är de här. De här ser i alla fall, oj, limmet flög iväg, men det är lugnt, jag ska prata om mitt favoritlim. De här ser i alla fall helt vansinnigt fina ut. Och det är ett fyrpack. Och jag tror att ni ser, men alltså de här ser ju precis vad jag gillar i en frans. Så jag ska ta ut ett sånt här, för jag ska prata nu om, det har inte jag gjort på länge känner jag. Jag har lovat i typ 4 år att jag ska göra en ny sån här, för det finns en jättegammal här på min kanal. Hur, allt ni behöver veta om fransar, förstår du? En sån how to, och jag ska göra det, jag lovar. Det är bara så mycket nu med kalendrar och allting. Men jag ska göra det, I promise you. Men jag tänkte att jag skulle ha en snabb genomgång. Först plockade jag av dem bara ifrån mitt sånt där. Jag behöver inte sätta tillbaka pincetten som jag har. Då ligger de helt enkelt så här, bara som de är. Och det första man måste göra, det är att se till att de inte är för långa för ögat. Om de är för långa så kommer de vara obekväma, svåra att sätta på. Här kan man ganska tydligt se hur lång den här är på mig. Och jag skulle säga, jag la den där så länge. Jag skulle säga att ungefär 2 såna här knippen är, behöver åka bort för mig. Och det här är en style som går både, vad ska man säga, alltså den är längst här liksom, i mitten. Men jag kommer ändå klippa bort ifrån utsidan utav ögat. Och jag kommer klippa bort 2 stycken såna här små knippen. För att jag vet hur mitt öga ser ut. Jag vet vad som får göra ont, jag vet vad det skaver. Ja, men jag vet det liksom. Och det där är en övningskurva. Det är inte enkelt att lära sig. Men när du börjar hålla på med fransar, gör det ont, det ska inte göra ont, det ska inte skava under dagen. Om det alltid släpper, då är det stor chans att de är för långa. Och nu bara, jag har inget lim på det här, ingenting. Nu skulle jag säga att den här är, nu sitter ju inte den här, ni fattar. Gud, vilken fin frans. Åh, vilken fin frans. Jag har inte använt kissfransar på hur länge som helst. Men i alla fall skitfina och jag tror att den längden kommer bli bra. Och mitt absoluta favoritlim i hela världen, det spelar ingen roll. Jag tar tillbaka allt jag någonsin har sagt om allt. Jag har använt den blåa ett tag för den gröna har varit slut och det är inte samma sak. Det här är Duos latexfria franslim. Ett, jättebra med latexfritt, det funkar lika bra, inga konstigheter. Det är stor chans att man har en latexallergi. Det är en av våra vanligaste såna här hudåkommor liksom som vi är allergiska mot. Och den ser ut så här. Kartongen behöver vi inte, men det är alltså den gröna. Och ni har sett här på min kanal, jag använder nästan alltid den som ser ut precis så här, fast den är blå. Den är också bra, den är inte latexfri, men den har båda två den här, ja, med den här lilla målarpenseln. Och det här är överdrivet bra. Enda saken man behöver tänka på är att man tar fransen och så målar man inte ett för tjockt lim lager. Man tar bara precis så mycket som täcker fransen. Alltså inget mer så. Och sen brukar jag lägga fransen, se till att inte limmet hamnar mot något på framför mig. Och sen brukar jag sitta och scrolla min telefon en stund. Och det är helt enkelt för att det här gröna, det är ett fast drying. Med det sagt så är det fortfarande blött i komponenten. Och det är mycket enklare att fästa ett lim som är inte blött utan tacky, vad heter det? Alltså när det är kladdigt redan. Om ni tänker hur ett vanligt lim så går det ju från flytande
till lite kladdigt, till fast liksom, torkat fast. Och du vill ha mellanstunden. Hur blött, hur torrt du vill ha det, det är smaksak. Men jag väntar alltid en liten stund. Under tiden som den där fransen håller på att torka där nere, så ska vi testa en ny mascara som ni har bett min åsikt om. Det här är samma visa varje gång. Jag älskar inte att testa mascaror, men sedan jag började använda fransförlängning, tänkte jag säga, det gör jag absolut inte, fransserum, så tycker jag att det är lite roligare, för jag har faktiskt lite fransar. Och det här är, och jag valde den just för att jag var, för att ni hade bett mig att testa massa andra Isadora grejer, så tänkte jag att jag skulle också testa High Impact Volume Mascara. Och det här är deras, jag vet inte riktigt vad som är skillnad, men det här är deras 10 sekunders mascara. Och jag vet inte riktigt vad de 10 sekunderna betyder, men vi ska smacka på lite mascara innan fransen ska på plats. Åh, jävlar! Var det här en volymmascara? Ja. Ja, det är jävlar vad mycket volym. Älskar borsten. Den plockar upp varenda liten jävla frans. Och de blir så himla långa. Alltså, ni ser ju tyvärr inte det här, tror jag, för att jag har så mörkt ögonsmink på mig. Men tro mig! Jävlar! Vad långa man fick. Nu blev jag typ sugen på att inte testa fransarna, men det ska jag ju givetvis göra. Vi har till och med preppat dem. Men jävlar vilken fart det var på den mascaran. Jag ska prata mer om den strax, men nu har limmet torkat tillräckligt. Så nu poppar jag bara på fransarna. Och jag börjar alltid ytterkant och poppar fram innerdelen. Okej, så mycket tankar. Fransarna var så fantastiskt enkla att sätta på. Det var helt sjukt. Alltså verkligen. Det har ett otroligt tunt och osynligt band. Så jätteenkelt att fästa. Men mascaran. Holy shit, alltså jag älskar mascaran. Den gjorde sig så himla fint på ögat, på fransen, älskar volymen. Jag brukar alltid trycka ihop mina fransar med mina vanliga sen när jag har dem på. Superlätta så, men det är också jävligt svårslaget med ett nytt fräscht lim. Alltså det blir 10 av 10 gånger lättare när man har ett bra, fräscht lim. I love it, hörni. Gud vad bra. Den här looken är allt. Men jag älskar maskaran, den är typ bäst hittills. And that's saying a lot, för den här parfymen just nu luktar, åh, gud, det luktar så gott här inne. Jag kanske lägger det utan glittergrina lite senare, men jag väntar med dem lite grann. Men där har ni i alla fall ett genuint svinbra tips med glitter eyeliner ifrån Urban Decay. Till ansiktet så ska vi ha den här. Det här är Wet n Wild Impossible Primer Base. Och det här är en silikonfri por primer, förstår ni vad jag menar? Alltså som ska hjälpa till att få porerna så mindre ut. Perfekta huden, allting. Den är fan genomskinlig. Hur i helvete är den här silikonfri? It mattifies, it hydrates, it blurs pores, it preps skin for lasting makeup. And it's impossibly silikonfri. Ja, men hur? Oj. Alltså det här är ju allas våran gud, Tati Westbrook, som har hypat upp den här på hela internet. Men internet hyperna liksom fortsatt, alltså det känns som en silikonprimer, men det känns också verkligen inte som en silikonprimer. Det känns verkligen precis som det står, att den återfuktar. Det känns som en återfuktande primer, men jag ser ju hur strukturen i min hud, och jag har inte jättestrukturerad hud, men jag ser verkligen hur den har blörrat. Jävlar vad sjukt. Jag förstår hypen. Jag ska se den här, en primer kan inte jag direkt uttala mig till mer än att den känns väldigt bra. Och den känns inte som en traditionell pore primer, utan om ni vet vad en pore primer är, tänk Benefits, vad den nu heter, pore professional eller något sånt, så känns den absolut inte. Nu känns det som att jag petat mig själv i ögat där. Det kanske jag har också. Men den känns riktigt nice. Snabb paus för min del, för jag försökte ta reda på vad det är i den här som då känns silikonigt, som inte är en silikon. För att jag menar, om man marknadsför den som silikonfri, då måste den vara silikonfri. Men jag kunde inte hitta något bra. Jag är skitimponerad i alla fall, min hud känns jättebra. Jag hoppas inte att jag upplevs som torr sen, bara för att jag inte har en fuktgivande primer i botten. Men nu ska jag använda en otroligt återfuktande och fuktgivande produkt. Det är samma sak. Nu till foundation. Och det här är alltså L'Oreal's True Match Nude Plump Tinted Serum. Så det här ska alltså vara en väldigt lätt täckande foundation, kan vi väl kalla det. Jag tog de två ljusaste färgerna.
Jag tror att den mörka är lite för mörk, men kanske är den ljusa lite för ljus. Ska jag se. Ja, lite för mörk. Jag ska bara ta ungefär lika mycket varje sida. Jag gillar inte hela, den här har redan liksom klibbat ihop hela sig. Jag gillar inte direkt. Jag gillar inte den här typen av förpackning, jag gör inte det. Och det gör jag bara inte. Jag smackar väl på, ni känner mig. Låt oss blanda ihop de här och se hur färgen blir. Det blir nog ganska bra tror jag. Den har ganska stark doft. Kan vara bra att veta. Men det ser ut, sticker lite i mina ögon, ångorna liksom. Jag tar då min svamp som jag älskar. Och bländar ut den här i hela ansiktet så ska vi se hur den ser ut. Någonting som jag kan säga direkt är att den här då som är lite mörkare av de två, den heter alltså 2-3 Light. Den är ganska mörk. Jag hade kunnat nog klara mig med den ljusare. Oj, vilken fin finish dock. Notera nu då att jag har inget lyster i botten. Och jag har ingen primer liksom som är lystergivande. Utan det här kommer vara, den är snarare ännu mer skulle jag säga lystrig utan primer botten. För att Wet n Wild primer ska ju vara lite nermattande. Det här är ju liksom lite så här en vågskål när jag ska testa saker. Men jag testar med primer ibland och ibland inte. Wow. Oj, oj. Jag skulle säga att den har en lätt täckning, men den har lite täckning. Den jämnar inte bara ut huden, eller det gör den. Oj, jävlar vad fin finish. Oj. Okej, här har L'Oreal verkligen gjort någonting. Innan jag pratar mer, jag ska zooma in det. Och när jag zoomar in så här nära, vet ni, då har jag ju sänkt ljusstyrkan så att ni verkligen ska se min hud. Men alltså, kolla. Oh my god. Lysten är fantastiskt fin. Den har liksom en lätt till, nej, den har en lätt täckning, den har inte till någonting alls. Den kanske skulle kunna gå och bygga upp lite grann, men jag har redan tagit ganska mycket som ni såg när jag la på den på ansiktet. Så jag tror inte att jag ska lägga mer om jag vill att huden ska se så här fräsch ut. För jävlar vad fräsch den ser ut. Det här är nog en av de finaste finisherna vid applikation, jag kan inte svara på över tid givetvis. Som jag har testat på ganska länge i den här prisklassen. För de här är inte speciellt dyra, ska jag säga. Men det ser fan så bra ut. Jag har ingenting negativt att säga om den här överhuvudtaget. Den sitter jättefint. Den lägger sig inte ens i mina fina linjer i pannan. Och jag säger inte ens för att typ alla gör det. Alltså alla baser, någonsin. Till och med mina ultimata favoriter gör det. För att jag är ganska grova sådana här, för att jag har så mycket minspel med mina ögonbryn. Holy shit, jag har i alla fall en concealer också som vi ska testa. Jag är helt fast i den här basen, men jag vet inte vad mer jag ska säga. Concealern har jag alltså fått, om jag har fått 1000 frågor, så tror jag, vet inte om det räcker. Jag vet inte det. Det här är Lancome, det här är också jätteviral. Det här är Lancomes Tint Idol Ultra, deras all over concealer. Och den här har jag köpt i färgen 110. Nu står det så här dock att den är 110 Ivory i USA, men 10 beige porcelain i resten. Och då måste det väl vara beige porcelain som det är. Men det här är i alla fall, det står att det är för all skin types, including sensitive och dry skin. Så den är extra framtagen, snygg förpackning. Extra framtagen för en känsligare hudtyp, spännande. Ja, 10 tror jag att det här är då. Ska se här, älskar applikatorn. Nu tror jag att den här har ganska hög täckning. Färgen är perfekt till den här lite för mörka basen. Och jag gillar ju hellre ett lite för mörkt. Gud, jag har typ ingenting annat att täcka. Jag har den här som inte syns ens tror jag. Och den här, jag har tyvärr mycket mens när jag spelar in den här. Så, så är det. Då har jag alltid några här under hakan liksom. Nej, men den här, jag gillar hellre en för mörk concealer än en för ljus, det är bara så. Givetvis så är en perfekt. Åh, jävlar. Did you just see that? Du vet, man tänker hela tiden att det måste, bra baser måste bara ta slut någon gång. Kolla det under ögat.
Apparently not. Jag ska visa er nära igen. Eller ni kanske är nära nog. Jag tog inte ut det riktigt fullt. Men jag ska kolla mitt underöga. Det är flawless. Holy shit. You did this, Lancome. Då vill jag verkligen säga att Lancomes baser brukar inte vara favoriter hos mig. Jag brukar inte nödvändigtvis tycka illa om dem. Men det brukar inte vara favoriter hos mig. Men kolla den här concealern. Holy smoly. Den har inte lagt till något än. Ska bara kolla. Jo, lite kanske. Men alltså, jag har ganska djupa... Vad ska man säga? Jag har ganska djupa generellt. De rynkorna jag har är inte egentligen rynkor. Det är sådana som jag alltid har haft. För att jag gör ganska mycket expressions med mina ögon och ögonbryn. Men... Holy moly. Jag vet inte vad jag ska säga. Den är helt fantastiskt fin. Alltså vansinnigt fin. Jag väntar lite med att sätta, eller tänkte sätta underögat precis. Men jag väntar med det lite för jag har ändå fler krämprodukter. Så vi kan gå vidare till det. Och sen så går vi tillbaka till den här lite. Och ser hur den ser ut när den liksom har suttit lite grann. Jag har contour, highlighter stick och krämrouge ifrån Isadora. Jag börjar med contoursticken. Och jag har i färgen 30 cool beige och 32 beige neutralt. Låt oss öppna båda, eller? Okej, på ena sidan så är det som en liten borste. Den kommer jag inte använda. Jag är inte den typen av person. I like my own. Oj, den här var ganska ljus. Oj, vilken bra färg. Okej, den här färgen ska vi använda. Det här är 30 cool beige. Jag vet inte om det blir bättre än så på en krämkontor för mig. Och sen har jag då beige neutralt. Nej, jävlar, den var också perfekt. Holy smoly. Det är... Jag tror att det är väldigt lite skillnad, men jag kommer att... Jag testar båda. Jag kör lite utav båda. Det här, den här sidan då är 32. Och cool beige på andra sidan är... 30 då här. Här ser ni de kanske lite bättre bredvid varandra. Otroligt lite skillnad. Och som sagt, missförstå inte det här till en bronzer. Det här är en contour. Och den stora skillnaden på contour, jag ska ta en av mina favoritcontourpenslar. Jag bländar in det som är på handen. Det är att contour ska imitera naturliga skuggor. Gud vad lätt den här bländar, kolla bara. Naturliga skuggor, medan bronzer ska forma ansiktet där det inte finns en naturlig skugga. Här finns ju till exempel ingen skugga för det är högst upp på huvudet. Och då gör man en annan imitation av vad... Åh, jävlar vad de här bländet bra. Imitation med en varm skugga. Som att man har blivit solkysst. Alltså de är så himla krämiga. Och så himla blendable. Det kommer alltid se ut som att man har ett streck lite grann nu innan jag har lagt resten av produkterna. Men holy shit, den här concealern också. Alltså det här wear testet går bra alltså. Tur för att jag har haft några inte så bra ett tag. Men alltså den här kontoren är sinnessjuk. Jag är inte världens kontorperson längre. Därför att det känns som att ni tycker att det är så kul. Men det finns verkligen en tid och en plats för en kontor. Och det här är onekligen the right place. Jag vill lägga blush nu. Eller egentligen vill jag lägga bronzer. Men bronzer som vi ska ha är puder, så det lägger jag sist. Det här är från Isadora. Jag tror jag ska öppna alla först. Vänta. Okej, produkten då som vi ska testa är också från Isadora då, och det är deras Nature Enhanced Cream Blush. Och de ser ut så här. Det är en jättefin liten kompakt. I varje kompakt också så kom det en liten pensel. Och jag har alla fem färger. Det här är alltså red, eller Garnet Red. Sedan har vi Coral Rose, eller Rosé, jag vet inte vad de vill säga. Sedan är det Fire Orange, som Angelica Nyqvist kommer dö för. Sedan är det soft pink som jag tror att jag dör för. Och kan jag hålla fyra verkligen? Ja, det vet du fan. Ja, det vet du fan hur smidigt det där blev. Och sen den sista är i alla fall apricot nude. Så här ser de alltså ut allihopa. Och jag kan ju givetvis inte testa alla. Utan jag tror att den där som tog mitt hjärta. Ja, ni får inte glömma bort att jag är väldigt, väldigt ljus. Och det betyder att jag kan använda de flesta rouge, för de går oftast att blända ut väldigt enkelt och så, men jag ser ganska clownig ut. Och sen får vi inte glömma bort, jag vill inte ha någonting varmt, så några stycken försvinner direkt.
som de här två. Den här åker nog också, den är också ganska varm. Det är alltså Color Rose Fire Orange Apricot Nude, för att det kommer skära sig till den här ögonlucken. Vanligtvis bryr jag mig inte super mycket, men jag bryr mig den här gången för att jag är så otroligt kall på ögonen. Det är en så tydlig kall ögonskugga liksom, så de skippar jag. Och då har jag två stycken kvar, och då är det den som jag verkligen älskade, Soft Pink då, och Garnet Red. Och jag tror att jag tar Soft Pink, because you know. Sen tar jag en, det här är en stippling brush från Bare Minerals som jag också tycker väldigt mycket om. Kolla, luktar ingenting. Isadora, kolla, den blir ganska varm på min hud ändå. Den är inte som en kall rouge. Nu ligger den ju bara på ansiktet, jag går över till svampen. Det är inte som ett kallt rouge. Alla de här färgerna, alla fem, tycker jag är ganska varma. Bli inte rädda för ett varmt rouge även om ni har en kall underton. Det har ingenting med det att göra, utan det är bara personlig preferens. Men jag brukar försöka matcha lite grann i alla fall när det kommer till ögonskugga och rouge, för att jag tycker om enhetligheten liksom. Men kolla, oj oj oj. Glöm inte bort då att jag inte har något, jag har inget solpuder på mig än. Asså, okej, okay, det här bländas som en liten dröm. Som sagt, stippling brushen, det här för övrigt har varit en av mina nya favoritpenslar, finns säkert på Lyko. Det är Smoothing Face från Bare Minerals faktiskt. Jag älskar den här, älskar, älskar, älskar. Men alltså, de här är så fina. Jag hade kunnat gå ut bara så här med kontorn och rouget. Jag har en fin lyster, de är inte kladdiga direkt, men de är krämiga. I like it. Ifrån Isadora då så har jag också två stycken highlighter stick. Och det här är Sparkling Beige och Frost Glow. Jag ska plocka bort plasten. Jag råkade fucka ur en direkt när jag plockade ut den ur förpackningen. Jag råkade smeta ut hela, men det gör ingenting. Åh jävla vad krämiga de är. Den här då, första, som heter någonting beige. Den, nu ska vi se, Sparkling Beige, den ser ut så. Och sen har vi då Frosty Glow. Ja, som verkligen är frostig alltså. Jag tror att jag vill använda den beige. Och jag tror att den är så pass krämig att jag vågar nog göra så här. För de är otroligt krämiga, det känns inte som att de kommer att torka ner helt till någonting matt. Alltså till någonting helt matt. Jag gillar ju att ha lite highlighter fram på mitt äpple för att framhäva det. Gör inte så om ni inte vill se rundare ut. Gud, kolla bara redan nu utan att det är bländat ut. Men man ser rundare ut av att lägga på äpplet. And I think it's cute. Okej, okay, blända fint. Jag ska testa med... Här testar jag med svampen på den här sidan. Oj, vad fin. Oj! Vad fin. Holy. Sen tar jag en helt ren pensel. Det här är ifrån Spectrum och KJH. Nej, okej. Okay, jag kan säga rakt upp och ner. This is a sponge for me. Men jävlar. Kolla den här. Alltså, den är så... Bra jobbat. Jag har ingenting negativt att säga om någon av de här. Helt sjukt, det är inte ofta någon släpper krämprodukter så här och så är allting bra. Nu hade jag ju önskat att de hade släppt också en krämbronzer. Men vad jag såg så var, det fanns det inget krämbronzer, utan det är fem stycken rouge. Och sen vet jag inte hur många av de här det var på varje förresten. Men jättefina verkligen. Jag vill inte ens prata om min basis nu, den är så fin så jag vet inte vad jag ska ta vägen. Den här concealern har lagt sig lite grann här under, det tror jag att ni ser, eller lite grann, den har lagt sig ganska mycket. Men jag har inte satt den. Så för mig så är det absolut inte hela världen. Någonstans. För att basen är så vansinnigt fin så det finns ju fan inte. Bronsen som vi ska testa är ifrån det här märket som jag fortfarande inte kan säga. Det spelar ingen roll. Och det här är deras 621 The Glow Bronzer Powder. Och jag tog just ett glow bronzer för att ni önskade mer ifrån det här märket. Och jag tog den här just för att jag tror att det kommer matcha bra ihop med krämprodukterna. Jag tar en Hiccup stor pensel. Jobbar in det lite, det är en spegel här men det skiter jag i. Den är bakad men den slår upp ganska mycket produkt. Oh, den är pigmenterad. Och nu har jag ganska, vanligtvis så lägger jag ju oftast bronzer först och så mindre utav andra produkter. Men nu har jag så mycket annan produkt. Oj, kolla vad pigmenterad. Jag är inte så varm idag, men gud, kolla! Nej, nej, nej. Aj, aj, aj. Bara jag kan blända ut det så blir jag inte arg. Vet ni varför jag tycker att den är lite för röd, tror jag? Jag tror att det är för att ögonen är så otroligt kalla att det blir lite provocerande, förstår ni?
it makes me a little bit mad. Just a little bit mad. Jag vet inte vad jag ska göra. Eller om jag bara ska låta det vara eller? Men jag tycker nog ändå, alltså det här är, det är ju lite produkt kvar på svampen liksom. Men nu har jag använt svampen så mycket så det borde inte vara så mycket. Men som ni ser så bländar det ju ut utan problem med en svamp. Och det vet ni är mitt största hack. Att saker måste försvinna när jag går över allting med svamp, vare sig det är kräm eller puder. Jag gillar verkligen finishen på den, jag tycker den har en jättefin lyster. Men, den är inte perfekt färg för mig. Men, jag tror ändå att jag kommer undan med det. Jag tar lite av highlighten bara. I pannan också. Så att jag är så highlightad på när jag använt krämprodukter sådär. I ansiktet. Alltså wow, jag älskar ögonen, alltså så nice. Jag har öppnat nästa produkt bara för att göra det här lite smidigare. Det här är Mineral Matte Finishing Powder ifrån NYX. Och jag har aldrig använt det här innan. Oh, I'm not gonna need that much. Jag är ju inte världens pudrare och ändå fortsätter jag köpa puder. Det här är bara en liten fluffig pensel, även den här är från Hiccup. Men jag tycker att det är viktigt att man, eller på de flesta hudtyperna, inklusive mig själv som är torr, och sätta precis här under ögat. Oh. Det här är ett mineralbaserat puder och det gillar jag. Det är extra bra om man är torr tycker jag. Och det ger ofta en väldigt fin finish på huden. Inte det här, även om det står matt, så är det inte det här tvärmatta. Och det ser så nice ut. Och återigen, det är samma sak där, du vet, jag kan inte säga så jättemycket om ett puder vid första applikation. Förutom att det ser nice ut. Pudret har ju väldigt mycket med hållbarheten att göra och går inte att göra så jättemycket åt så här på video. Eller så här vid första intrycksvideon liksom. Men den kändes jättebra och jag som sätter så himla lite också. Jag skulle liksom ha klarat mig större delen av dagen idag utan att ha ens pudrat ansiktet taget. Jag har ju min favorit NYX Brow Glue i mina bryn, som för övrigt också är slut, varför beställde jag inte? Eller nästan slut, alltså nu snackar vi, jag vet inte ens var du ligger. Jag hade det ju här innan vi började där. Alltså vi snackar att det är så lite kvar här att jag får inte ens ut till brynen längre. Men jag ska bara borsta upp dem lite nu när jag har varit och pillat mycket med foundation och så. Och vi har helt enkelt Setting Mist, det har jag en ifrån Catrice, det här är deras Hyaluronic Fixing Spray 12 Hour Hydro. Och jag vet redan att jag gillar typ alla Catrice Setting Sprays. Så, låt oss testa. Oh, luktar ganska starkt av någonting. Det står att det är ingen alkohol, inga silikoner, inga mikroplast, ingen mineral och inga parabener. For sensitive skin. Den kändes bra. Jag gillar att det är en ganska intensiv mist, även om jag föredrar den som är lite mer pushig. Setting spray går inte heller säga så jättemycket mer om, förutom att den kändes bra det också. Men nice, jag älskar Catrice. Och Catrice gör mitt av satan aldrig besviken. Det är ett av marknadens bästa budgetmärken. Det är samma märke för som inte visste det som vi har på ögonen. Och de är verkligen helt fantastiska. Alltså min bas. I look. Jag vill inte, I don't wanna, you know, hype myself up. Bara, jag är snygg. Så säger vi bara. Till läpparna. Och jag är så taggad. Jag hoppas att någon av de här färgerna kommer att passa bra nu. Ifrån märket All I Am Beauty, som jag tror att de flesta har sett på social media, så har jag köpt en läpppenna och två lippgloss. Anledningen till, jag hade bara tänkt att ta läppglansen, för de har jag verkligen varit sugen på att köpa. Men sen såg jag läpppennan och det här är alltså Perfect Lip Pencil Long Lasting i Bare Nude. Och den här finns bara i en färg. Och de skriver till och med att det här är den perfekta färgen för alla. Jag hatar sånt. Det finns ingenting förutom svart mascara eller genomskinlig bryngelé, så finns det inte smink som är perfekt färg till alla. Men med det sagt så ser den här jävla läpparna ut som hela dröm på min vita jävla porslinshy. Så låt oss testa den här pennan från All I Am Beauty. Åh, min perfekta färg. Men jag älskar hur den applicerar, den är perfekt i konsistens. Det är ett hårstrånsmån att hitta den där perfekta linjen mellan att en läpppenna är för krämig, att den kommer inte att sitta hela dagen, eller för torr, att den kommer liksom dra på läpparna och kännas jobbig och torr. Den här är perfekt, den är matt och den är lite dragig, lite vaxig, så att jag tror att den här kommer sitta helt vansinnigt fint och färgen är med satan perfekt. Det är en perfekt nude för mig. Löjligt bra färg. Men det är ändå provocerande att man döper det så. Förpackningarna på de här är så vansinnigt fina. Och den här blir perfekt idag. Det är inget superspeciellt.
Men de är vansinnigt, vansinnigt fina. Ja, det blir ju den där, och då kan jag säga på en gång. Jag valde den i två färger, det fanns som ett litet duo. Och de här ser jättefina ut. Det här är alltså All I Am Beauty, och det här är Peach Sorbet och Pink Velvet. Och Pink Velvet kommer ju passa superbra. Den ser lite halvkall ut också. Perfekt till den här. Åh, oh, älskar applikaten. Det är en av de här applikatorerna är typ min favorit. Åh, oh, jag älskar också när just läppglans luktar såhär marshmallow, sött vaniljigt. Det är inte allas favorit, men min är det. Och den här är, applikatorn i alla fall platt. Okej, okay, den var inte jättekall. Mm. Den här kombon är en av de finaste färgkombonerna som jag någonsin har haft. Gjord i Tyskland står det på den här. Made in Italy står det på glosset. Alltså, det här är den finaste läppfärgen som jag testat på ett tag. Och det säger en del. Jag vet inte vad som händer, men jag har sån himla tur. Jag tror att det är för att ni bestämmer väldigt mycket om vad som ska komma i de här videorna. Ni har också bra koll på vad som är bra grejer. Min bas ser vansinnig ut. Alltså den här basen är galen. Krämprodukterna ifrån Isadora är absolut vansinniga. Jag älskar ögonskuggan. Läppfärgen är jättefin. Det enda på hela sminkningen som jag inte är så här, ni borde köpa det här nu för det här kommer att sälja slut, det är nyheten, eller den här bronsen. För att den är fel färg för mig, och det är lite svårt att avgöra om den är liksom perfekt eller inte. Annars, gud vad den här blev fjongig nu bara för att jag fixade till den lite. Men alltså jag älskar allting som har med den här looken att göra, och ni har ju hört mina åsikter. Fransarna är så fina, ändå naturliga men fina. Så jag hoppas att ni är taggade. Jag tycker verkligen, är det någonting som jag tycker att ni borde titta in lite extra mycket på den här videon, så är det Catrice paletter, givetvis. De kostar 50 spänn, inte ens 50 spänn. Parfym, glöm inte bort, den här luktar helt fantastiskt fortfarande. Men jag ska ändå ta lite till. Oh, luktar så gott. Concealern, vilken jävla dröm. Men allting är typ en dröm. Och glöm inte bort de här små glitterlinerna från Urban Decay, även om inte jag använder dem idag. För den är verkligen så bra. Så vansinnigt, vansinnigt bra. Så tack för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort min kod GRÄS20 för 20% av på större delen av Lykos sortiment. Jag hoppas att ni har tyckt att den här videon är rolig. Jag lämnar givetvis en länk här nere på alla produkter, och om ni vill handla helt vanligt på Lyko. Tack för att ni är här, och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!